Sista vänstern då för Robban Dahlgren, start nummer 2 på väg fram. STCC-mästare 2021 verkar det kunna bli för Robban Dahlgren. Ja, klättras på staketet här nere. Oliver Söderström in på andra platsen. Mattias Andersson på en tredje, fortsätter leverera på platser. Det är sånt härligt kval. Ja, vilket kvalkalas. Förlåt att det kommer lite skymundan, men det är det här gänget som ska ha elogen och framförallt den här chauffören, Robba eller Bobban Dahlgren, som tar SM-guld i STCC 2021. Ja! Robert Dahlgren, svensk mästare STCC 2021. Hur smakar det? Så jävla bra! Nej, det är helt magiskt. Jag är så glad och stolt över arbetet som teamet har gjort. Tack. Glad och stolt över arbetet som teamet har gjort. Det är bara hatten av. Det var uppgiften att leverera på banan, men vi är ett stort gäng bakom som har jobbat under vintern och hittat saker att förbättra. Och vi har förbättrat på varje punkt som vi tog upp, mer eller mindre. Och det har gjort att vi är starka både i blött, torrt och upptorkande, och det verkar ju inte spela någon roll. Hur var de sista varven? Nej, jag bad att inte få veta. Jag ville veta när safety caren var, hur ställningen var, hur hårt jag behövde fightas mot Oliver för mästerskapet. Sen ville jag inte veta något mer förrän jag gick över mållinjen. Så att, jag visste att jag var tvungen att vara före Oliver. Och jag gav allt jag hade för att göra det. Så att, som vi pratade tidigare, man vill stänga det så fort man kan. Den där om safe car-skylten var inte jätteskön, eller? Nej, det var i och för sig bra. Då fick man ju hålla fokus i alla fall. Du, grattis! Tack så jättemycket! Robert Dahlgren!